tycker den från vår sida då är den ju på ett sätt svåranalyserad hur vi kunde vända den här matchen på det sättet som vi gör. När man börjar från första halvlek så tycker jag ju Sirius är klart bättre än vi är. De kommer runt på kanterna och dubblar där och även med spelvändningarna får grepp om oss. Vi har svårt att hantera det, men vi har, jag tycker att vi har förberett oss på det, så kunde vi inte hantera det. De gör oss med sån precision och sån tempo idag så att vi får stora problem. Så vi hamnar lite i två block kan man säga, att vi har en fyra framme och sen blir det ett glapp mellan lagdelarna som gör att vi som vi sena på allting, vilket gör att Sirius kan dominera matchen i första. Vi är ändå första målet, men klart att de har runt i speluttaget och de kommer närmare och närmare och vi hamnar ett underläge i halvlek. Så att det är ingenting att säga om att de leder den. Sen tycker jag kommer ut lite bättre i andra, kommer lite högre, får lite mer intensitet i laget. Får dem att slå några bollar över sidan, som får känna att vi är med igen i en tuff bottamatch. Att någonstans kan vi försöka få till någonting. Vi får 2-2 och sen ser det sig jättebra idag. Och de gör 3-2 och klart att det känns ju tufft för oss då, men vi... Det är inget mer kanske taktiskt så, utan att vi får upp bollen lite snabbare. Men också att den här lagkänslan vi har och de spelare som kommer in ger allt för att det här ska gå vägen. Sen har man lite mer nedstuds så att man kan vinna och vända sådana här match. Men det är också den, det man visar fokusera på då är ju den lagkänslan vi har. Att de offrar sig så och... ja, lite tur, men också en jävla stor känsla i laget, måste jag säga. Det är svårt att analysera matchen, måste jag faktiskt säga. Då. Det är tillfällighet, men också en karaktär som någonstans skiner igenom i laget. Tack. Tack. Sirius tränare Christer Mathiasson, med dina tankar om matchen? Ja, det var den tuffaste torsken i Sirius. Det gjorde ont. Det gjorde verkligen ont i själen. Det gör ont hos grabbarna och ser dem där inne. Vi gör så många saker bra i första halvlek. Vi får precis det spel vi vill ha. Tyvärr så åker vi på en kontring där Elfsborg är otroligt skickliga på att sätta in bollen bakom och sen så göra mål. 1-0 på det läget. Jag tror inte de har några mer chanser, men jag tycker vi trycker ner dem och går in välförtjänt med en ledning i halvlek. Sen är det så att lag som inte har vunnit. Vi ska inte bli passiva, vi blir inte det, men Elfsborg får tryck på oss, får ner bollarna. Vi gör lite misstag, vi får korta anfall jämfört med första halvlek där vi har väldigt långa anfall och kan trycka sönder Elfsborg. Nu är det så att de får tryck på oss och så får de 2-2. Vi kommer ändå starkt tillbaka, gör 3-2. Där och då så... Ja, då chansar de vilt framåt och vi får aldrig fast bollen och det är väl det som är vårt stora problem. Vi kan inte vila av bollen utan de får ett ordentligt tryck på oss. Boll efter boll kommer in och till slut så... Jag vet inte riktigt hur det är möjligt att det är så tomt just i det tillfället vid 3-3 målet. Sen 4-3 målet, den studsar ju på två av våra spelare in. Så att det är all heder till Elfsborg som bara trycker på. Sen, ja, vi vill inte få in bollen. Den studsar precis utanför det sista som händer också. Så att, det är otroligt tungt. Jag lider med spelarna. Jag får väl ta på mig en hel del också när det gäller att... Det är rent taktiska när vi går ner på 5-4-1. Men vi vill få fler spelare på kanterna så att de inte skulle få in bollen. Och då tappar vi någonstans och vi tappade pressen. Så att, ja, surt. Nej, det är nog pollenallergi, men annars så är jag nog väldigt glad ändå. Så att, nej, som man säger, det är mycket känslor och också de här yngre killarna som kämpar så hårt att få in och med och påverka sådana här match och gör så pass bra som de gör det. Jag tycker Ahmed visar ett väldigt moget spel i både duellspel och ansvar i försvarsspelet. Bäst är där och nästan och Jack får göra ett mål, Timothy kom in och tar rejäl i duellerna och ger energi till laget. Så att det var många saker som var bra där också och laget kommer in och vi får tag på ett långa spel igen och kan använda från backlinjen också. När vi inte kommer åt våra mittfältare i vår speluppbyggnad. Så att hur spelarna hanterar det, att de
är med och bidrar. Ibland startar man inte, men man kommer in och bidrar och gör allt för laget. Så det är mycket känsla i den delen givetvis. Jimmy, ni har vunnit på massa olika sätt den här säsongen. Vad säger du om laget som 2023? Att det finns en bredd, och sen är det så att det har varit många jämna matcher och vi har tagit som det är små marginaler som man säger, men det är vad det är. Så det gäller att försöka bibehålla den här och försöka plocka så mycket poäng i början av serien som möjligt. Och när vi har gjort det på någon fast situation i någon match i djupledsspel, någon match i omställningsspel och framförallt borta serien som är viktiga för oss. Men det är ju som, vi kommer undan med 3 poäng idag, Mjällby borta, 3 poäng. Så det är täta matcher fortfarande, Varberg borta kanske vi borde haft 3, men vi får inte det. Så att man måste ha lite tur också i de här lägena, men också framförallt ha en karaktär i laget att inte ge upp och tro på den här vägen. Och det som är en styrka, att vi någonstans så behöver inte fuska. Om inte spelet stämmer så kliver vi några individuella spelare fram istället, och när spelet stämmer så är vi väldigt synkare. Men framförallt i de tidigare matcherna har varit försvarsspelet som har varit nyckeln, och så tycker Sirius återigen, de gör det väldigt bra, så att det är inte alltid dåligt att ha sällan, utan Sirius gör det bra också. Men då hittade jag något verktyg till då, att få till oss en seger som var väldigt skönt givetvis. Christer, du nämnde lite där, ni gick ner på fembackslinje och försvarade. Jag tänkte precis innan det där bytet, jag tror det var Melker som hade något läge där och gick ut mot hörnflaggan, och då var det ändå 10 minuter kvar. Vad instruktionerna, vad tänker du kring? Ja, det var ju nästan en kvart kvar att spela då liksom. Du menar gick ner på 5-4-1? Ja, nej, men precis innan, att det kändes som att ni ganska tidigt försökte stänga, eller vad man säger, istället för att... Ja, men vi fick ju inte den pressen som vi önskade. Och då blev det att Elfsborg tryckte ner oss, och för att inte ska åka på en massa inlägg så ville vi vara fler spelare i ytterkorridoren för att kunna säkra upp där inne. Men det blev ju kaotiskt och sådana saker istället, så att mål på mål, han haglade in och vi var inte tillräckligt bra på fasta. Och framförallt när vi rensade bollen så var alltid det en Elfsborgsspelare först på bollen. Alternativet, vi var först men vi tappade den där ute, så att vi blev nog lite rädda där ute. Hur hårt smäll tror du det här blir? Ni fick ju ändå en positiv effekt här i förra matchen mot Kalmar, komma upp efter en dålig första halvlek, och nu gör ni en väldigt bra match här och lyckas ändå förlora. Hur tung smäll tror du det här blir för gruppen? Jag kan bara backa bandet lite grann. Kalmars första halvlek är inte så dålig som vi egentligen tyckte från början. Det är sista kvarten som är en katastrof där ute, där det är dåligt. Men det är klart att det är mentalt jobbigt för spelarna. Alltså, man sliter varje dag och man får inte vinna. Och ibland så lyckas man stänga till det. Men Elfsborg är starka. Johan stod ju på rätt plats. 4-3.